efter på. Hallå. Jag går på kryckor. Jag skadar mig med långbord. Jag går på krockor. Jag har runtgat mig. Jag runtgat mig. Så ja. Och jag går med dis kryckor. Jag undrar vad det svarta i syresunda handtag. Handtag, man behöver inte ha den. Men alltså min pappa la på den för min bror tyckte det var för hårt. Jag lånar, alltså jag har ett romafugg så jag bara, alltså jag ljuger faktiskt inte. Jag bara, oj. Men alltså, jag har faktiskt varit hemma från skolan 2 dagar. Jag ska inte dit imorgon heller. Fuck off. Inte idag. Inte imorgon. Och inte. Och jag gjorde det inte igår heller. Vill ni veta fäsk en grej? Den här väger 2 kilo. Jag kommer snart. Oj. Och den här väger inte mer. Alltså man ska inte, det är folk som gör så här. De tror att man blir snabbare och när de tränar med sådana, då tror att man blir snabbare när man gör så här. Det hjälper ingenting för du kan bara... Men det finns ju inte ibland väger denna mer än denna. Man ska göra så här. Darna. Saxo peeping forward. En fråga. Har du någonsin åkat rullstol? Jävligt kul. Och det är jävligt kul. Vet ni varför? Det är kul. Och det är kul. Jag vet inte varför det är videos här längre. Jag har gripit mig förresten. Feta snukt. Snukt streck min jävla dåliga grafning. Jag tror inte ni ser, men alltså jag har gjort ett streck här. Jag hoppas ni ser. Åh, fan är det här. Och jag hör då. Jävla bajs. Och jag hör då. Ses inte. Nej, hej då. Vi ses någon gång i livet kanske. Hej då. Bye, have a great time.